Hallå, det här är Johan, heter jag, Matte, lärare på Rudbeck i Sollentuna. Vi har kommit till del två av hur man kan lösa diff-ekvationer, de här fantastiska typerna av ekvationer som dyker upp lite överallt i världen omkring oss. Vi ska titta på någonting som heter linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen. Och när man ser en sån grej så tänker man förstås så här. Vad betyder det här egentligen? Linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen. Det betyder egentligen, det är det här. Att vi har a gånger y prim, den derivata, plus b gånger funktionen lika med 0. Det här a och b kan vara konstanter, vilka som helst. Och varför heter det linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen då? Och varför är det en bra sak att lära sig? Det kan man fråga sig faktiskt. Men så här. Det är en första ordningens diff-ekvation eftersom vi bara har första derivata som mest. Inga andra derivata eller något sånt. Så det är första ordningens diff-ekvation. Det vet vi. Det är en linjär ekvation för att vi har konstanta termer, eller så här, vi har linjär kombinationer kan man kalla det för. Men vi har konstanta termer framför våra liksom, okända grejer här. Precis som har vi vanliga linjära ekvationer. Så ax plus b är ju lika med c eller något sånt. Här är en linjär, typisk linjär funktion, ekvation vi har här nere. Det här kallas på fint språk att man har en linjär kombination. Och det är inte så dumt ord att lära sig, för det kommer dyka upp många gånger senare också. Varför kallas de för homogena då? Jo, det är för att summan blir noll. Då kallas de för homogena av någon anledning. Och jag vet faktiskt inte varför man kallar det för homogena när de är så. Men linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen betyder alltså att vi har... Upp i dig, nu ska vi se om jag kan backa tillbaka långt. Linjär kombinationer, det vill säga konstanta koefficienter framför de okända sakerna. Vi har första ordningens diff-ekvation och högerledet blir noll. Så där. Hur hittar man lösningar till de här då? Nu har vi liksom gjort en svåra sak. Ni förstår vad linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen betyder. Hur löser man dem? Jo, om vi har a-prim, eller så här, vi tar vår diff-ekvation så löser vi ut y-prim. Så kommer vi se att någonting snällt händer. Vi får y-prim lika med minus b genom a gånger y. Så här. Och det här är någonting vi har sett förut. Vi deriverar en funktion och så får vi tillbaka, när vi har deriverat den så får vi en konstant gånger funktion vi hade från början. Det här är en typisk e upphöjt till kx-funktion i så fall. Och den här lösningen då, y av x lika med c, något c, en konstant här, gånger e upphöjt till minus b delat med a gånger x. Och det är liksom inte svårare än så. Det här c kan vi då bestämma med hjälp av randvillkor om vi vill det. Det vi får här kallas för en allmän lösning och bestämmer vi det här C med en randvillkor så kallas det att vi har en partikulär lösning tror jag. Vi får se om det här stämmer. Men vi kör på det tills vidare. Och det är det egentligen. Det är inte svårare än så att lösa linjära homogena diff-ekvationer av första ordningen. Vi tar ett par snabba exempel. Håll i dig. 2,3 f' x minus f av x lika med 0. Bop. En linjär homogen diff-ekvation av första ordningen. Okej, vi löser ut f'x. Vi får 1 delat med 2,3 f av x. Aha. Då vet vi att om vi deriverar f av x, då får vi f'x. Och det ska vara samma sak som 1 delat med 2,3 gånger vår ursprungliga funktion. Ja, då är vår lösning f av x, vår allmänna lösning f av x, c gånger e upphöjt till x delat med 2,3. Eller 1 delat med 2,3 gånger x om vi vill, men jag skriver lite snyggare här. Och som sagt, det här kallas för en allmän lösning. Kombinerat med randvillkor så får vi en partikulär lösning. Ett annat exempel då. Om vi har ln 5 gånger y av x plus y prim av x lika med 0. Då har vi igen en linjär homogen diff-ekvation av första ordningen. De här stegen kanske du börjar känna dig van vid nu, men då y prim x kan vi lösa ut. Vi får det här uttrycket. Här har vi vår liksom, konstant som ska stå framför x i e upphöjt till kx. Så y av x är e upphöjt till minus ln 5 gånger x. Och vi ser vad jag glömde här. Jag glömde det här c. Det är så typiskt att man glömmer det här c. Gör inte det. Är det snäll. Gör inte så. Kom ihåg c.
Men det här kan vi förenkla. Det var den poängen jag ville visa här. E upphöjt till minus ln 5, det är samma sak som e upphöjt till 5. Och sen har vi det här minustecknet. Alltså. 5 upphöjt till minus x. Och det är det. Kom ihåg C också. Nu kanske du har lättare att komma ihåg det när du har sett att jag glömde det en gång. Vi ses i en annan video. Hej då!